Moa Hjelmer är nygaddad och visade upp sin senaste tatuering. på Instagram. Hyllningarna till den var många och bilden fick stor spridning. Men nu har den plockats bort av Instagram. eftersom den anses vara opassande. Tatueringen sträcker sig från höften och hela vägen upp till nacken. Och Friidrottaren visade stolt upp resultatet av den första fyllningen. på sitt konto. En dag senare var bilden borta. Moa Hjelmer säger till Sportexpressen att hon tycker att det är tråkigt att fotot togs bort. Hon har nu lagt upp en ny bild som hon hoppas får vara kvar. EM-mästaren lovar också att göra nya uppdateringar när hon fyller i tatueringen.